OK. Nei! Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till kanalen. Idag är vi på... Vad heter det? Ängberget. Ängberget. Henåns nya bana. Henån, ja. Orust. Orust. Så den tänkte vi ska filma den och se hur den blir. Den ser lerig ut. Den ser lite lerig ut. Men det har ju regnat. Men vi skiter i det. Vi kör den ändå för att visa alla andra hur trevliga golfbanorna kan vara. Den är väl ganska nyanlagd också. Precis. Så den blir säkert bättre med tiden. När man går in den lite. Men vi kör på hål 1. Vad är det för avstånd? Hålet. Det är härifrån till korgen. Ja, det är härifrån till korgen. Det kan vara... Jag lägger upp scorekortet sen så ni får se. Men vi kör. Pingpong. Den hade gått i korg. Mm, det hade den. Så ja. Rätt. Jag tar hela sidan. Oj! Aj då! Och så satt jag också, med lite studs. Nej, den hade gått rätt i. Okej. Där ska det vara. Nej! Det studsade ur! Ja, det gjorde den. Håll i nu. Det är ett jävla träd i vägen där också. Jag får gå där med. Bra. Man var bra på det ibland. Ja, när det sprider med hålen är 20 meter. Robban är gammal nu. Nej, jag löste det. Ser ni någon skylt? Ser de inte korgen i kameran, men den är precis bakom där. Till vänster. Sikta på den gulsvarta ledningen. Den, ja. Det är helt sjukt. Han är on fire idag. Okej! Tur han var. Precis det jag ville. Jag gör ett sånt robbankast här nu. Nej. Jo. Ja, den är framme eller va? Precis. Oj, oj, oj! Kan man räkna birdie på korta hål? Sånt tycker jag är tråkigt. Om inte jag är helt fel nu då så är det... Hål 4, 90 grader. Det är skylten där nere. Inte 90 meter dock. Nej, den är... Vad kan det vara, 25 meter? Ja, 25-30. Typ där. Det skulle nästan kunna ha gått i. Det var inget clear.
Den här är för lång. Och jag rullar, kolla, vad fint. Hej då! Åh, så åker vi! Hej då! Hallå, hallå! Skit också. Den kan bli bra där med. Den ligger precis i korg nästan. Studsing. Perfekt. Snyggt. Men frågan är, tackar. Hål 5. Vet inte hur långt. Par 4. Par 4, ja. Nej, ja. Men det, jag skulle säga att det är lite längre än förra. Kanske 40 då. Ja. Till höger. Snyggt. Ja, de där kan du. I då? Oj, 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 oj. Också fint. Hur nära Ace var jag? Jag såg fan inte ens. Jättenära. Ja, det var så va? Han! Jag hade hoppats att du skulle missa det här. Hål 6. Står att det är 50 meter, men det känns ju längre. Holy shit. Det är rätt upp. Den är bra. Den är nog inte helt kass faktiskt. Kan vara en långputt. Det var mycket träd där uppe. Inte dåligt med den knappen. Skit också. Vad fan ska jag kasta som inte kan kasta på den då? Är det så man ska släppa den då eller? Ja. Vet du, man har proffs med sig här bak. Anpajsar. Ja. Bra där. Den duger. Jättebra. Nej. Bra. Nej. Oj, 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 oj. Istället för griplock så var det ett sliplock. Jopp. Sånt är tråkigt tycker jag. Yes! Ja, da. Precis som boxzoner då presenterar jag hålet och jag känner ju rent spontant att på hål 6 och nu då på hål 7 så har ju svårighetsgraden ökat markant. Även om den är kort så ser den inte helt superlätt ut, enligt mig i alla fall. Tror ni att man klarar av att hitta linjen emellan där? Lätt. Du gör det lätt. Nej. Inte jag. Men vad kan det vara, 30 meter upp dit? Ja, något sånt. Mm. En hoppputt. För stark. Ja. Oj. Oj då. Andra gången idag. Var det inte tredje gången idag, skulle jag säga. Det var så långfötsdag idag.
vilken tur. Ja, det var synd. Min putt var ju 15 meter också. Min var 35. Plus moms. Du har inte rört kedjan ännu? Nej, just det. Hål 8. Härifrån till dit. Ace Machine. Vad får vi om jag sätter den? Ja, det är en Big Mac. Ja, nej, precis. Två. Du har precis ätit, ja. Ja. Du får en kall när vi kommer hem. Ja. Ja. En kall Big Mac. Ja. Inte ens nära. Nej. Anders, visar hur man gör ett ace. Jag kan inte det. Du har ju det i dig. Du har ju varit på kar 3 gånger idag. En gång i Stenungsund och 2 gånger här. Ja, här i efterhand. Ja, mm. Jag med. Jag är glad när den kommer upp typ. Du får 2 kallar om du sätter den. Vi jobbar imorgon. Åh, herregud. Den gled ju nävens på slipplock. Jävlar också! Ja! Snyggt! Birdie! Det är ruskigt spännande nu inför sista. Ja. Hål 9. Ett antal meter, par 3. Korgen är bakom alla björkarna där någonstans. Oh. Helvete vad han är på det idag. Det är du, va? Nej, det är du. Det på basen på korgen. För fjärde gången idag. Till och med du börjar bli här nu. Skit också! Skit också! Ja då! Ledsen Robban, men det var övertramp också. Ja, ja, då får jag göra om det. Vick, retee. Shit, det är genusvett. Ja, det gör jag med. Gott. Nu har jag så mycket kläder på er. Ja. Oj, vad den wobblar iväg. Shit, vad dåligt. Nej! Ah, den var ju bra! Vad synd! Nej! Han gör en birdie. Vi alla hamnar på minus 3. Japp. Vad nära minus 3. Ja, det hade varit lite... Så! Då har vi kört 9 hål på Henån, i Henån, på Orust. Vad tycker vi om banan? Alltså, när man tittar på scorecardet, och, alltså innan man kommer hit, så tänker man ju att det kanske inte är så mycket, men jag tyckte fan att den var rätt rolig. Ja, ja, det var kul. Det var en riktigt rolig bana. Ja, lite sådär geggigt var det. Ja. Ja, men det kommer ju torka ut, tänker vi. Oj, vad svett du är. Någonting som jag uppskattade mycket, som inte är en självklarhet på alla banor, var ju Next 10-skyltarna. Ja. Utan dem så hade man ju inte kunnat hitta på den här banan. Nej. Nej. Ja, det var bra. De var väldigt bra. Mm. Men överlag så, ja, som sagt, det är lite svettigt. Men det är väl för att man är otränad. Precis. Och nära Ace 3 gånger. Ja, den är sinnessjuk. Du har 3 stycken korgträffar. Ja, 4 om man räknar. Jag träffar väl på basen på den. Ja, ja, du har kedja på 2. 3. 3. Och en där. Ja. Ja, det är fan inte illa finkar. Och en trähäst. Men. Som det. Skit också. Det var allt för den här gången. Skit också, ja. Men det är väl klart värt ett besök, eller? Ja, absolut. Det tycker jag. Kanske inte åka långvägar för, men om man är här i krokarna som vi är på sommaren, så fan, då är det ju verkligen värt det. Eller om man är inne i Stenungsund och vill ta en avstickare. Precis. Så är det också helt klart värt att ta sig hit och köra. Jajamän. Ja, kul bana. Mm. Kul bana.
Gillar ni det vi gör, klicka like, prenumerera på kanalen. Så syns vi på en bana nära er. Hej, ha det gött.